Sveriges rikaste man har nu placerat den på Sveriges i särklass säkraste plats. Vad gäller det här? Den här tjocka gubben som är kvar på taket, skulle det vara jag eller? Självfallet. Ja, ja, ja. I helvete tror de säger det. Nu jävlar ska de få killen. Är det en start? Du får en quiz. För detta behöver vi polsk majonnäs. Skyddar bra vid explosioner bland annat.